Henrik Schyffert. Tack så hemskt mycket, jättekul att vara här ikväll. Först av allt, innan vi gör någonting annat, hur många här inne känner till vem jag är? Kan jag applådera ni som vet ungefär? Oj, tack så mycket. Bra. Du har ingen aning om vem jag är, nej? För er som inte vet då ska jag kunna berätta att jag heter Henrik Schyffert. Jag är lite sådär tv-kändis, sådär. Ja, det låter maffigt, eller hur? TV-kändis i Sverige, tyvärr det är inte så kul. Det är mest att sitta i Aftonbladet och testa kräfter med Rednecks Annika. Det är liksom... Sen det blir så jävla roligt faktiskt. Hade jag varit tv-kändis i USA nu då, då hade jag haft mitt eget jetplan och två sibiriska tigrar och bara woo! Inte behövt åka runt och göra såna här jobb. Men nu är det som det är kul att vara här och vad fan 5000 svart. Det är pengar det också. Det är liksom... Jag blev lite orolig då som tv-kändis. Jag var ju lite osäker när de ringde. För jag då har ju kanske min större del av min tv-karriär bakom mig. Och då är det viktigt att när man väljer program så här, som man medverkar i att programmet verkligen är roligt. Så under hösten har jag tittat lite på några avsnitt av Stockholm Live. Och ja, jo då. Vissa grejer är ju jätteroliga. Och... Men det är svårt att göra rolig tv ska jag säga. Det är jävligt svårt. Bara komma in på tv-huset med själva liksom, idén till tv-programmet är asvårt. Det är plexiglas och säkerhetsvakter liksom. Ja, efter ett tag så ger man upp. Man försöker så här, lobba in programförslaget med en tegelsten så här, över muren på Oxenstiernsgatan. Hoppas att liksom, Ingvar Storm hittar det och kan ta upp det i något jävla planeringsmöte. Och har man väl kommit så långt så måste man ju göra det också. Då måste man först få tag på Robert Gustafsson. Skitsvårt. Han repeterar en jävla fars med Joel Borsén på Oscarsteatern. Vicky von der Lanke sitter utanför och håller vakt. Liksom. Det är skitsvårt. Så har man väl fått honom, då ska man sitta i någon hamn, så här, i Värtahamnen i 6 månader, flytta runt såna gula post-it-lappar tillsammans med någon sån här projektledare, kärring som röker så mycket så hon har liksom tändan i ett snöre kring halset. Och hon hela tiden liksom, så där gjorde vi aldrig när vi gjorde Sverige Sovjet med Anders Lundin liksom. Och sen ska man filma, vill man vara i Gamla stan, då kan man inte vara där och gnälla ljudtekniker för han kan inte parkera där. Men det visar sig att ljudbussen har en P-skiva som fortfarande gäller några timmar i Orminge centrum. Så då får man åka dit och börja filma där. Men precis när man gör det så ringer Vicky von der Lanken igen från Hinseberg från i den här veckan. Och säger att Robert ska ha alla pengarna och så drar han. Och då får man freestyla live med liksom David Batra som jag aldrig har träffat innan. Men det spelar ingen roll för man kan inte skämta om tunnor i att visa det. För Jan Scheman han börjar själv tappa håret så han blir skitsur. Liksom, och lägger programmet asen typ efter kvinnofängelset så det är ingen jävel som tittar. Och så dagen efter skriver Johan Kronemann idén att det är skit. Liksom. Och så är det. Det är svårt att göra roligt tv. Så... Men det såg också vad fan SVT eller här. Det är ju schysst, eller SVT liksom, Kapten Zon, Goda Viljan, backhoppning liksom, det står för något. De är duktiga, de har massa lampor och smink och skit, och det är jättebra för mig. Det är ju också så här. Jag har gått upp 6 kilo i sommar, bara boff, det är bra med en sminktant, eller hur? Det är inte mitt, det är det där jävla lådvinet, man går upp i vikt på lådvin. Nej, det står inte på, innehåller smör, ost, sylt, olja, nej då. Men man dricker direkt, inte mycket heller, liksom en låda per dag, bops, efter augusti liksom. Kommer man ut som tollarpan i en våtdräkt, man bara bluff. Men jag kan inte låta bli, jag älskar lådvin, det är helt fantastiskt, det tar ju aldrig slut! Hur fan gjorde man innan det fanns lådvin, hur gjorde man då? Hur gjorde man då för att bli sådär full som man somnar liksom innan sommartorpet ens har börjat på kvällen? Vilket är mitt mål nu varje kväll. Jag minns när jag var liten så gjorde mina föräldrar vin hemma. Kommer du ihåg det? Då hade man hemma, ja men de hade så en sån där stor brun damejeanflaska som stod hemma på lilla toaletten stod den alltid. Och den satt man och stirrade på under 15 års tid liksom så här. Och det här tror jag har präglat oss. Så 20 år senare när det kommer ut en produkt på marknaden som smakar vin och som låter så här. Så här. Då blir vi så här liksom, mamma, mamma. Det är fantastiskt.
De gjorde fina grejer också. Oj, oj, oj. Vinsats La Mancha. 7 dagars vin ger 28 flaskor. Och det är en jävla kompanifylla för fan. De sätter det där på lördagen. Det ska vara klart nästa lördag. De orkar aldrig riktigt vänta. Börja tulla det där på fredagen. Liksom, så här. Inte riktigt gästklart. Med så här decilitermått. Så, så när jag kommer hem vid 5 snor på eftermiddagen. Så här, då är de helt packade båda två. De blir alldeles gasiga i magen. För det är liksom inte fermenterat klart det där. Det är boktipset på tv på högsta volym. Liksom. Ninna, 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 ninna. Så här. Mamma och pappa sitter i så här bruna velour-overaller. Astajt. Man kan se farsans balle liksom så här. Framför en jävla vävtapet. Båda har så unisex-frisyra. Kommer du ihåg det? De ser ut som bröna lejonhjärta i håret på. Kom! Härliga minnen. Jag har ju ett år en gång, 5-åring hemma. Och det är jävligt stökigt. Det är speciellt nu när det börjar bli så overall-dags. Liksom. Man ska ut på morgnarna. Liksom få in 2 ungar i såna här jävla overaller. Det är helt omöjligt. De vill ju inte vara i overallen. Man får liksom såhär, ligg still din jävla så. Det är som att pressa ner en full och arg Peter Harrison i en dykardräkt. Ner med sin jävla. Vad sånt för fan. Och samtidigt som man gör det här ska man hålla någon slags hyfsad konversation med sin fru. Så älskar, kan du ta bilnycklarna idag så kan jag. Ligg still! Ska vi ligga med varandra i helgen? Det ska vi inte göra. Nej. Du får 100 spänn om du ligger still! Du, nu bet han mig. Vad säger vi uppfostran om det? Är det okej? 2 ord till dig nu. Osmo Vallo, okej? Okay? Liksom så. Man börjar så här banda olika avsnitt av den här krokodiljägaren på Kanal 5 för att få tips. Liksom. Vad fan gör han så här? Pinne i munnen och sen sand i ögonen. Okej, okay, nu är jag med. Nej, ja, men det är... Livet är så jävla komplicerat nu. 36 år i småbarnsförälder. Det är så komplicerat. Man drömmer ju om ett enklare liv nu, eller hur? Varför kan man inte få göra lumpen nu? Det vore ju fantastiskt, eller hur? Du bara knackar på dörren en dag. Ja, hej, det var från försvaret. Du ska ut i skogen ett år med en massa polare och köra bandvagn och skjuta AK-4. Tack så mycket för mig. Jag heter Henrik Schiffert.